Hej! Alltså så superfräckt man kan ha det en sån här kväll. Hej allihopa där hemma och välkomna till julen här i SVT. Min namn är Lotta Engberg och jag är er julvärd härifrån i år. Jag tycker det är supermysigt att vara här i TV-huset, det måste jag verkligen säga att jag tycker att det är. Och vi har en kväll, förstår ni, framför oss av fantastiska saker. Vi har filmer, vi har traditionsbundna TV-program, vi har alltså som Kalle Anka och Carl Bertil Jonsson, alla de ni vet. Och den här lilla härliga historien om Berra som ska träffa sin morfar. Och vi har förstås klockan 8 kan jag säga, då kommer Christer Sjögren, min gamla goda gubbe ni vet. Han kommer och sjunger in julen för oss, alltså han har ju en basröst som får varje kvinna och själva. Han har ju fått med oss själva några gånger, det kan jag säga att han verkligen har fått, det kan jag verkligen säga att han har det. Ja hörni, alltså vilken supermysig kväll vi ska ha tillsammans. Och vi ska göra det, förstår ni, sådär lite Lisebergs ni vet. Alltså, om måndagskvällarna i TV4, då ifrån Liseberg, då sjunger vi allsång. Och då är publiken alltid som med, de skrattar och har det gött och har det sådär mysigt. Och det vill jag verkligen att ni ska ha där hemma också. Så tänk Liseberg och tänk allsång, så kommer vi förröras hela kvällen. Och det, och nej, herregud, nu pratar de i mitt öra här. Jag tycker det är superfräckt, det gör man alltid i TV, det är såhär in ears, alltså de hör det i kontroll. Ja, ni förstår hur jag menar det. Ja, hallå? Jaha, och förlåt, säger spiken, förlåt. Ja, hörni, nu är det ju SVT. Och då får man får faktiskt inte göra reklam för saker och ting. Så jag säger så här, alltså om måndagskvällarna i Grandkanalen, då sjunger vi allsång ifrån en av Europas största nöjesparker där det är lite grönt och lite kaliner och lite sånt där. Då sjunger vi allsång och då är publiken alltid som med. Och det är precis den känslan jag vill frambringa ikväll. Det vill jag verkligen. Ja, hörni. Ser ni vad jag har bredvid mig? Jag har alltså ett julträd späckat med kulor. Och det är ett julträd som du där hemma kan vinna. Om du har slutsiffra 6 i ditt telefonnummer, då kan du ringa in på 099 792 92 och vinna Lottas julträd. Och det är, nu pratar jag igen, superfräckt måste jag säga det, jag tycker det är så att, hallå? Okej, förlåt säger spicken, förlåt. Jaha, nu är det ju SVT och då får man inte låta ut grejer. Utan ja, vi ställer det här julträdet på bakgården på SVT, så kan, ja, den som vill kan hämta det, det är inga större. Nej, ni får inte skriva vem det är ifrån, utan det är bara talet. Ja, hörni, alltså vilken kväll vi har framför oss. Jag kan inte få nog av att säga det, det kan jag verkligen säga. Det kan jag verkligen säga att jag inte får. Men vi ska ta en av den första 470 reklampauserna denna kväll. Och när vi kommer tillbaka, då ska vi tända ljuset, vi ska hälsa på hos Kalle Anka. Och vi ska, herregud, nu pratar de igen här, vi ska, hallå? Ja, okej, förlåt, säger en smicker, förlåt. Ja, nu är det ju SVT och då har man ju faktiskt inte några reklampauser. Så att vi tar och gör det som alla ni där hemma väntar på. Vi ska tända ljuset. Och det är ju många som har gjort det före mig. Jag kan säga Ingvar Oldsberg. Du var supergod i uppesittaren igår. Och en annan som har gjort det, det är min gamle gode vän Lasse Kroner. Jag tänker på dig en sån här kväll när du sitter där hemma ensam och nyskild. God jul Lasse. Är ni med? Är ni det? Då kör vi! Ja, där ser man. Då är ljuset tätt. Och då är det dags för mig att lämna över till mina gamla goa vänner i Ankeborg. Det är Kalanka, Mussebygg, Långben och den kabota min pigga. Så jag tycker hon är superfräckt. Det är lite likande. Det tycker jag verkligen att jag är, det kan jag säga. Så hörni, från oss alla till er där
alla en riktigt, riktigt god jul. Får man säga det där eller?